till riksdagens andra kammarsal, mitt i demokratins tempel, där ni nu sitter på de platserna en gång mina företrädare gjorde i den gamla riksdagen. Jag heter Martin Ådahl. Jag är till vardags andre vice ordförande i Centerpartiet och ekonomisk politisk talesperson, långa titlar. Men idag är jag framförallt värd här för detta viktiga tillfälle som är ju, som jag har kunnat följa då på distans, uppsamlingshitet, den stora sammanfattningen av Digitala akademin som har varit runt i hela landet. Någonting som vi politiker brukar göra, men jag förstår att ni har verkligen varit på djupet och involverat hundratals personer, hundratals företag runt om i vårt land. Och det är fantastiskt att säga att välkomna er alla fysiskt. Även om det är bra med digitalt, det är väldigt trevligt. Det är många som följer digitalt också, men att det är så många som faktiskt är här på plats. En stor lättnad att vi kan göra det efter pandemin. Och flera av er som har varit med i det här projektet kommer att berätta om det här senare. Det kommer också kunna vara interaktioner här med panel och liknande. Men jag har blivit ombedd som värd att säga några ord från vårt perspektiv. Vi som sitter här i riksdagen, vi som är politiker, vi som ska då ha ansvar för det allmänna bästa. Och det är ju så att det går inte att komma från att det är en väldigt speciell tid just nu. Vi alla tror jag i det här rummet vaknar liksom med att titta vad som har hänt i Mariupol, i Kiev, i Charkiv. Hur vart historien är på väg nu, hur det ska gå för friheten i Europa och för Ukraina. Men då slog det mig att det är inte så långt ifrån det vi ska prata idag. När man pratar med mina kollegor och vänner i Ukraina så är det fantastiskt. Digitaliseringen gör efter cyberattacker, som kriget också började med, att de kan upprätthålla betalsystem, att småföretagen kan verka, att överallt i deras land så kan det trots bomberna och kriget och fasorna livet på något sätt går vidare. Det var någon som berättade att man hade sett till i de här plattformsföretagen att man markerade ut var det hade varit en raketattack, hemska tanke. Så att man inte behövde leverera dit eller passera dit på vägen till en leverans eller till någon tjänst som man skulle göra. Och dessutom, det är ju enormt många ukrainare som jobbar på distans just nu. Över hela Europa, över hela världen för sina företag hemma i Ukraina. Framför en laptop här eller i Polen. Så att det är ju hela styrkan, hela det fantastiska med det vi ska prata om idag som är i denna svåraste stund on display i Ukraina. Och för mig är ju som är för decentralisering så med all ära liksom Google, techjättar, unicorns. Det är ju de små växande företagen som skapar 4-5 jobb i Sverige, som driver sysselsättningen, som driver tillväxten, som driver innovationen. All den här decentraliserade kraften som ska mobiliseras av digitalisering. Och därför är det här seminariet, den här övningen, så väldigt speciell därför att den fokuserar på dem. Och då är det ofta så att vi i staten bara inte ska vara i vägen för er när ni ska blomma ut digitalt efter, som ni har gjort under pandemin och ännu mera. Men jag kommer då säga några korta ord om vad jag tycker att vi måste göra för er. Och inte bara vad ni ska göra för oss, som vi kommer berätta sen. Det mest basic, infrastruktur. Det är fortfarande, i fjol var det bara, enligt den sista statistiken, bara 88% som hade bredband i Sverige. Alltså mer än 100 megabit per sekund. På landsbygden var det bara hälften som hade mer än gigabit per sekund. Och det går ju inte. Vi har som parti drivit på för att många miljarder ska läggas. Men det behövs alltså tiotals miljarder för att nå upp i utbyggd bredband för upp till det som alla pratar om. 99,9. Hela svenska folket. 99,9% av befolkningen. Jättemycket att göra där. Av en slump lockar det bli lite mera när de här budgeterna följer i varandra så nu kommer bredband byggas ut. Men det kommer inte att räcka på många vägar när de 3-4 miljarder som kommer läggas till nu.
Så det måste vi börja med, att alla har basic infrastruktur för att kunna vara med. Och sen så tycker jag att vi måste bli bättre på den skattkista vi sitter på i form av offentliga data. Det är fortfarande inte förslag för öppen data. Det har ju Lantmäteriet som tydligen har räknat på detta. Jag läste det häromdagen. De sa att 11 miljarder i vinster finns att göra bara om vi lyckas skapa öppna data från statens sida, från det offentliga sida, för några hundra miljoner. Och där måste vi ju gå mot den här, att ni har tillgång till den här datapoolen och kan använda den. Och det är synnerhet för de minsta företagen, så är det oftast det största problemet att nå fram till all den statistik och all den guldgruvan vi sitter på i olika data. Och vi måste också se till att reglerna funkar för det här. Det är inte bara GDPR och olika andra lagstiftningar kring integritet, utan det ska vara lätta skatteregler, tycker jag då också, så att man kan starta upp sitt företag, bli självförsörjande till att börja med och få en beskattning som gör att man vill starta en digital verksamhet, så det är inte en enorm uppförsbacke. Men framförallt tror jag, och det noterar jag i den här rapporten, så det som ni förväntar och kräver av oss, behöver och som är det offentligas uppdrag, det är ju kompetens, utbildning, vidareutbildning. Hälften av alla jobb kommer att skapas de närmaste åren. Och jag brukar skämta att det finns en regel som Economist har hittat på som heter The Richard Scarry Rule. Det betyder att jobb som inte finns i Richard Scarrys böcker, de finns inte på riktigt. Och Richard Scarry är alltså en sån här barnboksförfattare. Ni har alla haft dem. Det är någon räv som flyger ett flygplan, och så är någon gris som är bagare, och så är någon kanin som är journalist eller brevbärare oftast. Och de jobben som finns i den boken, de finns på riktigt. Typ brandman, sjuksköterska. Medan så här, programmerare, IT-strateger, de finns inte på riktigt i politiken. Nej. Men de kommer att finnas på riktigt i verkligheten. Och därför måste vi ju bygga ut högskoleplatserna. Vi har satsat på det i sådana dokument som forskningsproppen, utbyggnad av yrkeshögskolan. Och framförallt jag slog slag för den här stora avtalet på svensk arbetsmarknad. Där vi å ena sidan gör arbetsrätten mer flexibel, men med andra handen bygger ut vidareutbildningen på en skala som inget annat land gjort tidigare. Alla i Sverige ska ha möjlighet att mitt i livet i ett år vidareutveckla sig på sitt område. Vilken enorm chans för många tiotusentals personer varje år i digitaliseringen. Och så behöver vi försvara oss, precis som Ukraina gör, med cybersäkerhet. Det är fler och fler attacker, mer och mer organiserade, med större och större havens. Och än så länge så lagför vi någon procent av dessa brott. Det går inte. Vi måste ju verkligen stärka försvaret för er i vardagen. IT-brottsenheten hos polisen, hos NOA, då hos polisen, måste bli mycket, mycket större. Och företag måste helt enkelt kunna anmäla digitala brott digitalt till digitala experter. Och inte ringa in dem som om cykeln har blivit stulen. Så på något sätt så ser vi ju att det vi kommer att prata om, det ni kommer att prata om idag, det är ju ni som kommer att vara huvudpersoner här, och vi är bara biroll, vi politiker. Att allt det går in i allt det andra vi gör. Det stora lyftet av kompetensen, utbildningen, högskoleutbildningarna, arbetsmarknaden, småföretagens villkor, myndigheternas ansvar, den grundläggande infrastrukturen och till och med försvaret av vårt land i dessa oroliga tider. Allt det går in i det ni gör. Och vi ska kratta manegen för er med bredband, med kompetensutveckling, cybersäkerhet och allt det här, offentliga data. Men det är ni som ska göra den här revolutionen. Det är ni som ska få Sverige att blomstra och bli så fantastiskt stort, öppet och snabbväxande som vi alla hoppas. Så att alla ni hundratals som har varit med, ni nästan hundra tror jag som är med nu idag, eller mer till och med. Och framförallt alla ni tiotusentals som jobbar med det här runt omkring i vårt land. Nu är the floor is yours. Och för att det ska kunna vara det så lämnar jag över till dagens moderator Nisha Besara. Som till vardags är chefredaktör på tidningen Chef, så hon kommer att hålla koll på oss allihopa.
och som kommer att introducera programmet för er. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Martin. Och det är faktiskt ganska kul att kunna säga jag är chef på chef. Och jag, min mejladress är nisha.besara@chef.se. Det är där jag finns till vardags. Ja, idag ska vi prata om digitalisering, om möjligheter och om utmaningar. Vi ska ha ett par dragningar, bland annat från Sverigechefen för Google. Vi kommer också ha en panel av småföretagare som är dagens huvudpersoner som ska berätta om sin digitaliseringsresa. Och så ska vi också få lyssna till en panel med riksdagsledamöter. Så jag vet inte om jag håller med om det där att politiker har en biroll. Det får vi se. Men innan vi drar igång så har jag några praktiska saker jag vill nämna för er som sitter här i salen. Man får inte gå runt själv i riksdagshuset. Så har ni en kollega som ni vet brukar förirra sig i korridorerna, håll hårt i den personen. Det är inte tillåtet. Tryck inte heller på den svarta knappen vid era mikrofoner, för då kommer hela salen och alla som följer det här digitalt att höra era hostningar och harklingar och sådär. Vi kommer att ha möjlighet att ställa frågor och prata och mingla efter det här samtalet när vi dricker kaffe gemensamt, så inga frågor under seminariets gång. Och man kommer också kunna se det här i efterhand och länken kommer att skickas ut till alla er som är anmälda här idag. Då tycker jag att vi drar igång och allra först så ska vi få lyssna till Anna Wikland som är Sverigechef på Google. Du ska berätta lite för oss om lärdomarna från den här turnén i hela landet som Digital Akademin har gjort. Välkommen Anna! Hej allihopa! Jätteroligt att få vara här idag och få träffa många av er live. Men även hej alla ni som är med på länk. Jätteroligt och tack för att ni tar er den här tiden. Jag heter som sagt Anna Wikland och jobbar till vardags som Sverigechef på Google. Och jag vill börja med att tacka Centerpartiet och Martin för att vi får vara här idag och för att ni hjälper oss att arrangera det här seminariet. Känns väldigt aktuellt och väldigt viktigt. Vi hoppades väl alla att i och med pandemins slut att vi skulle gå mot ljusare tider. Men vi bevittnar nu ett onödigt och oerhört grymt krig i Ukraina med den humanitära katastrof som följer. Och det är min övertygelse att behovet av att bygga Sverige starkt långsiktigt är oerhört viktigt och kanske ännu viktigare nu. Tillsammans kan vi säkerställa Sveriges långsiktiga konkurrenskraft. Digitalisering i dess bredaste mening kan verkligen hjälpa till att lösa många av de utmaningar som vi står inför. Och jag tror att vi alla kan känna att vi har drabbats av pandemin på olika sätt. Många har drabbats ekonomiskt, framförallt företag inom både besöksnäring och handel. Och under pandemin så har internet online varit som en livlina för många av oss. Oavsett egentligen i vilket sammanhang. Det har handlat om hur skolor har behövt ställa om, hur affärer har behövt ställas om, hur vi kanske haft kalas digitalt helt plötsligt. Och hur även riksdagen har fått ställa om från fysisk miljö till digital. Och nu behöver vi alla fundera på hur vi kan ta tillvara på det här momentumet som pandemin faktiskt har skapat. För att ta vårt nästa steg i den här utvecklingsresan. Forskning framtagen för Googles räkning av Implement Economics visar, och kanske föga förvånande, att länder som hade kommit långt i sin digitala omställning redan innan pandemin har klarat sig också bättre under pandemin. Sverige är ett av de länderna. Och till bakgrund av det är jag också extra stolt över att vi på Google här i Stockholm utvecklar Google Meet som är vårt online video eller konferensverktyg globalt härifrån. Det är en produkt som har varit helt avgörande under pandemin. Och under 2020 så var det den produkt hos Google som växte allra snabbast.
Som mest hade vi 3 miljoner nya användare varje dag. Och tack vare Meet så möjliggjordes interaktioner digitalt som annars hade varit svåra att genomföra. Produkten byggs här i Sverige tack vare vår historiskt starka expertis inom signalbehandling. Och det är en kompetens som vi på Google har dragit nytta av och som nu någonting som vi har fortsatt att bygga vidare på. Och vi på Google, vi vill också bidra till att hjälpa både företag och individer att tillskansa sig de kunskaper som krävs för att fortsätta jobba med den här digitala omställningen. Och det gör vi bland annat då genom Digital Akademin, som är vårt utbildningsinitiativ som vi sjösatte 2015. Och under pandemiåret 2021, alltså förra året, så reste vi runt i hela Sverige med ambitionen om att utbilda tiotusentals små och medelstora företag över hela landet i just olika digitala kompetensområden. Det har varit en fantastisk resa, inte bara för att vi uppnådde vårt mål och vi tränade mer än 21 000 företagare i alla Sveriges 21 län. Men också för att vi fick möjlighet att lyssna till och ha samtal med många av er som vi också lärde oss oerhört mycket på själva. Så tack till alla er som hjälpte oss att göra hela det här initiativet till någonting väldigt bra. Det hade aldrig gått att göra om vi inte hade gjort det tillsammans. Och turnén, den är över för den här gången, men Digital Akademin finns kvar i digitalt och tillgängligt format och det har gjort det sedan 2015 som jag nämnde. Och det har gjort det också i olika skepnader. Jag vet inte om det är några här inne som besökte när vi hade en pop-up-butik i Stockholm år 2018. Eller mötte oss på några ställen 2019, då körde vi en bussturné genom olika städer i Sverige och körde utbildningar i den här bussen. Idag kan vi stolt konstatera att Digital Akademin hittills har tränat mer än 250 000 svenskar i digitala färdigheter sedan starten 2015. Och genom Sverige-turnén så har vi fått lära känna flera av de företagare som har deltagit på både våra kurser och i olika rundabordssamtal. Så jag vill bara säga igen, tack till alla er som har förmedlat information om hur det faktiskt fungerar i praktiken och vad som faktiskt behövs. Det är det som spelar roll. Och idag kommer vi ha förmånen att lyssna till 3 av er. Och ni kommer från olika delar i Sverige. Ni kommer från Tävelås, Kågeröd och från Östersund. Och jag vet att ni sitter här så det ska bli väldigt kul att få höra till er snart. Mycket har gjorts också för att se till att ta tillvara på digitaliseringens möjligheter. Men vi behöver göra mer. Och dagen till ära idag så lanserar vi en ny rapport. Rapporten den utgår från både kvalitativa och kvantitativa resultat som har samlats in genom både intervjuer och enkäter under den här turnén vi var ute på förra året. Och rapporten visar att för att kunna lyckas med den här digitala omställningen är svenska både små och medelstora företag särskilt beroende av 3 olika saker. Och Martin, du touchade faktiskt på alla 3. Det första, det handlar om medarbetares digitala färdigheter. Det andra, det handlar om digital och fysisk infrastruktur. Och det tredje, det handlar om goda förutsättningar när det gäller lagstiftning och regelverk. Så det kommer säkert inte som någon överraskning för någon av er här inne. Men om vi börjar med att titta lite mer på medarbetarnas digitala färdigheter så ser vi att det finns även här då 3 viktiga områden för att det ska kunna verkligen nyttjas på rätt sätt. Det första handlar om kunskapen kring att skapa hemsidor och kunskapen kring sökmotoroptimering för att just kunna få ens hemsida att exponeras mot fler. Den andra delen, det handlar om digital kompetens kring att kunna annonsera kring sina produkter och tjänster, både mot sociala medier och mot olika sökmotorer. Och den tredje området, det handlar om kunskaper som möjliggör tillhandahållandet av både online-recensioner, e-handel och online-kartor. Summan av de här funktionerna då, de utgör en viktig roll i just företagens utveckling, konkurrenskraft men också överlevnad.
Om vi går vidare och tittar på digital och fysisk infrastruktur så menar vi tillgången på snabb bredbandsuppkoppling och att det ska vara så för alla. Så att vi blir av med de vita fläckarna på fiberkartan, som en av våra företagare här idag uttryckte det. Jag tycker det är ett väldigt bra uttryck. Den ojämna bredbandstäckningen i landet är ett bekymmer för flera stycken. Det tredje området då för att lyckas med den här digitala omställningen, det gäller återkommande önskemål som framkommit här under vår Sverige-turné. Och det handlar om att både tydliga och förenklade regelverk som hjälper och inte skälper svenska företag. Det handlar om att ge svenska företag rimliga förutsättningar att växa och utvecklas, inte minst digitalt. Så vad behövs framåt då? Ni företagare som sitter här inne vet mycket väl, liksom säkert alla ni som följer oss på länk, att den digitala omställningen, den kräver investeringar i både tid och i kapital. Och här kommer vi till den påtagliga utmaningen då. Och det är att tiden för kompetensutveckling, men också budgeten för densamma, är två bristvaror för många företag. Genom Digital Akademin så har vi på Google försökt att dra vårt strå till stacken här. Och det har vi gjort dels genom att möta er företagare i er vardag och där ni behövs i den dagliga driften. Och vi har erbjudit gratis och flexibel utbildning tillgänglig i både tid och rum. Men frågan återstår ändå. Vad mer kan vi göra tillsammans för att utbilda mer och fler? Det finns inget enkelt svar. Lyckas vi, då stärker vi både Sveriges näringsliv och Sveriges långsiktiga konkurrenskraft. Och det tror jag att vi alla vill hjälpa till att bidra med på olika sätt. Så tack till alla er som har valt att spendera eftermiddagen antingen med oss här i Sveriges riksdag i den här otroligt vackra lokalen, men också till er som har valt att följa det här via vår YouTube-kanal. Vår förhoppning är att eftermiddagens innehåll inspirerar till mer samarbete mellan näringsliv, politik och civilsamhälle. Det behövs. Och tillsammans kan vi skapa bättre förutsättningar för den digitala omställningen i Sveriges näringsliv. Vi vill även uppmana er alla att ta del av den här rapporten som vi lanserar idag. I den kan ni ta del av flera inspirerande digitaliseringsresor, men även se medskick som behöver göras framgent. Och vi hoppas att innehållet både inspirerar och intresserar till politiska reformer. Avslutningsvis så vill vi på Google Sverige tillsammans med våra samarbetspartners fortsätta att erbjuda möjligheter till digital kompetensutveckling i olika format. Ska Sverige lyckas bli bäst i världen på att ta tillvara på digitaliseringens möjligheter, ja, då måste vi tillsammans investera i små och mellanstora företag. Det är majoriteten av Sveriges företag. Så tack igen för att ni deltar idag och återigen varmt välkomna hit. Tack. Tack så jättemycket Anna för de inledande orden. Nu ska jag välkomna Daniel Överfjord upp på scen från Loopia. Loopia har varit en samarbetspart till Google i turnén. Ja, välkommen upp Daniel. Medan jag presenterar dig och du ska prata lite grann om säkerhet och hur företag kan skydda sig på nätet. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, det ska jag faktiskt nämna säkerhet och skydd på slutet. Jag ska prata om lite annat först faktiskt. För att det är så att jag har varit med här på Digital Akademins turné under hela året och hållit webbinarier runt om i landet. Jag tror 18 stycken kom vi upp i. Och jag har pratat mest om det vi gör på Loopia, det vill säga hur man som företagare ska tänka när man köper ett domännamn, hur man kommer igång med sin hemsida och även på slutet klämde in lite om hållbarhet faktiskt och hur man ska tänka när man bygger sin hemsida och hållbarhet. För att man kanske inte tänker på det, men om internet vore ett land så skulle det vara det femte största landet i världen sett till utsläpp. Så det är något vi har pratat om på våra webbinarier här med olika företagare. Och allt det jag pratat om har stämt jättemycket med vårt uppdrag som vi känner att vi har på Loopia. Nämligen att få företagare i Sverige ut på nätet.
Och Loopy har ju funnits sedan 1999. Jag har varit med där 13 senaste åren. Och vi är ett webbhotell. Och när man säger webbhotell, då tänker jag, vad är det för någonting? För att webbhotell är ett svenskt och ett norskt ord. I övriga världen heter vi hosting. Men ett webbhotells roll är att som företagare så ska vi se till att det så lätt som möjligt ska gå att registrera ett domännamn. Och med det domännamnet ska man kunna få en hemsida och e-post. Antingen hos Loopy eller hos Google till exempel eller någon annan aktör. Och vi är väldigt stolta över det vi gör och jag är väldigt stolt över den svenska webbhotellsmarknaden också. Att vi har många branschkollegor som är väldigt duktiga på det här. Men Loopy är bäst. Nej, men det är så att vi har varit med länge och det betyder också att vi har i nuläget 35% av de svenska SE-domänerna. Så de passerar genom våra lokaler varje dag av totalt 1 miljon domäner som vi har på Loopy. Så att vi har ju sett internet växa i Sverige under alla år. Och har ju tagit till det till oss som vårt uppdrag att få företag att komma igång online. Och det ska vara snabbt och enkelt. När jag började på internet 95 någonstans med modem hemma i Hallstahammar, då skulle man ha en SE-domän, då skulle ha ett företag och du skulle skicka in papper och det kostade jättemycket. Och idag är det nästan farligt. Idag kan vem som helst skaffa en domän väldigt snabbt. Och det har ju vi på Loopy sett till att det ska vara det genom att få ner priset och se till att det är tillgängligt. Men efter det så har vi en roll att vidareutveckla för att en företagare köper ett domännamn, en hemsida, men vad gör jag nu? Och där har vi även rollen att hjälpa till att förklara vad är SEO? Vad är sökmotoroptimering som sagt? Vad är annonsering på internet? Och det har vi då genom blogg, webbinarier som vi har haft här med Google, webbinarier som vi håller själva och guider försökt då att utbilda företagare runt om i Sverige. Och vår svenska support har ju över 1000 interaktioner per dag med företagare. Med frågor alltifrån hur man får in sin e-post i sin iPhone till att egentligen hur gör jag för att nå ut, hur syns jag på Google, hur kommer jag högst upp? Vi hjälper inte dem att komma högst upp, men vi ger dem verktygen och vi förklarar vad som krävs. Och när jag säger att vi har vunnits länge, att de flesta företagen har tagit sina första stapplande steg på internet hos Loopy. Det kan vara en hundkennel i Köping och det kan vara Sveriges största musikstreamingtjänst som har börjat på Loopy med ett domännamn faktiskt. Så att det är väldigt blandat, men vår fokus har ju alltid varit de små till medelstora företagen. Och det är där vi ser, nu så ser vi bolag både som direkt går in på webben. Att jag vill ha en e-handel eller jag vill ha en bokningstjänst på nätet. Men vi ser ju också en digital omställning i bolag. Att cykelverkstaden som bara hade ett telefonnummer på sin hemsida behöver ju då ett bokningsformulär. Behöver ju synas, för nu finns det 10-15 cykelverkstäder i Västerås där vi kommer ifrån och alla vill ju synas när man söker på cykelverkstad Västerås. Så att vi ser ju en digital omställning där hos bolag som kanske inte haft det och där man liksom allt har gjort på sitt sätt. Och nu måste man göra på ett annat sätt och där hjälper vi till tillsammans med de återförsäljare vi har också. Så att det är väldigt spännande att se faktiskt och jag har som sagt jobbat 13 år, jag började 2009 på Loopy. Och då var bloggar det hetaste. Vi hade Blondinbella till exempel. Inte på Loopy, men alla skulle ha en blogg. Att man vill berätta om sitt husbygge, man vill berätta om sitt barn eller sin hund eller någonting. Det är ju försvunnit lite grann nu. Nu är det ju vloggar och det är sociala medier. Att vi har influencers som jobbar mycket mer. Så den kundbasen har lite lämnat Loopy. För att man behöver liksom inte våra tjänster längre. Men däremot så ser vi e-handel växa. Varje dag ser vi e-handelsinstallationer i vår plattform växa mer och mer. Så att det har blivit lite annorlunda kundgrupper vi har fått och mycket mer företagare i den branschen. Och ja, om man tänker då, vad är det för slags e-handel? Ja, vi kanske inte har de största utan det är de här små företagen som jag pratar om. De som är här då, till exempel, att det är den storleken på e-handel. Och helt plötsligt så kan till exempel man sitta hemma och liksom ha en dropshipping för barnleksaker. Helt plötsligt kan en person sitta ha, liksom, och sälja 20-30 000 artiklar. Genom den här digitala omställningen som har skett. Att det är inte så svårt längre. Man behöver inte ett lager utan man behöver bara ha en dropshipping och så vidare. Och det är jättehäftigt att se från där man började till vad vi är idag. Och spännande också att se vart vi kommer landa sen. Men för det här behövs också det här infrat vi har pratat om. Det bredbandskopplingarna och alltihopa. Och det är också något vi har märkt att 2009... Ja, då var det mer storstäder som hade den här bra uppkopplingen och sånt. Och sen kom ju 3G kom ju där omkring och 4G. Och helt plötsligt så ser vi att kunderna, företagen runt om i landet i små platser helt plötsligt har en helt annan möjlighet att bygga på plats. Nu står ju servrarna för hemsidorna står ju givetvis i stora städer med bra infrastruktur. Men nu för tiden så jobbar man ju online.
Man sitter inte hemma och kodar och laddar upp sin fil, utan man gör ju direkt. Man sitter i sin padda och jobbar direkt med sin hemsida. Man laddar upp filer, man redigerar och gör det hela tiden online. Och då krävs det en stabil uppkoppling. Och det är något som blir så mycket bättre, även om det kan göras bättre. Det är som sagt, det finns ju vita fläckar på kartan fortfarande. Men jag har ju uppfattat det som att det har blivit mycket bättre. Ja, ja. Och de döda punkterna behöver ju hittas. För att tittar man 10 år tillbaka så är en webbsida idag ungefär 4 gånger så stor också. Så det betyder ju att det räcker inte med en halvknackig 3G-uppkoppling längre i mobilen. Det tar för lång tid. Bifogade filer är mycket större idag i mail. Det är svårt att nå dem. Så här krävs ju, och från min synpunkt så är mobilt bredband det som har varit en revolution här. Att nå ut mycket bättre. Och sen har vi då hoten, som sagt, säkerheten. Det är ju i takt med att det växer, att företagandet växer, så blir vi också mer utsatta. Överbelastningsattacker ökar hela tiden. Vi hade en senast igår mot oss på Europa till exempel. Och en överbelastningsattack är ju då när man ser till att överbelasta näten som ansluter mot Loopia. Vi har kollegor i vår grupp här på Loopia som jobbar nere i Centraleuropa som har sett en ökning av det här med överbelastningsattacker på grund av kriget i Ukraina. För att det är ett enkelt sätt att sänka tjänster, som det heter. Och online så vill man gärna ge sig på BankID, man vill ge sig på Swish, man vill ge sig på olika kortbetalningstjänster. Och det stör ju för alla online. Så här behöver ju svenska intranät eller internetet vara mycket stabilare än vad det kanske behövde vara för 10 år sedan. Jag skulle säga att vi har ett ganska bra nät i Sverige för såna här attacker. Vi är ganska bra på att skydda oss. Vi har bra internetleverantörer. Men det kan fortfarande göras bättre, för att det hittas hela tiden nya vägar att komma åt och attackera svaga punkter. Och här har ju vi som jobb också att stoppa. För en sån här attack försöker man även använda hemsidor som ligger runt om i Sverige till att attackera en annan hemsida. Och det är vårt jobb på Loopia att stoppa det också. Så det är ett dubbelt arbete att stoppa attacker som kommer in och stoppa attacker som går ut. Så det är någonting vi jobbar väldigt mycket med. Och sen det sista är ju, vi har pratat om digital kompetens, 3 punkter. Det finns faktiskt en fjärde jag skulle prata om. Och det är just bedrägerier och online-säkerhet. För det är något som växer lavinartat faktiskt. Att man försöker nå företag på olika sätt av bedrägerier. Allt ifrån det enkla att man skickar falska fakturor till att nu försöka skicka olika former för att få folks inloggningar till olika tjänster, om det är banker eller om det är bank-ID-inloggning. Så att vi stoppar ju såna här attacker, det kan vara 5-10 i veckan, där man försöker skicka e-post till våra kunder och utge sig för att vara en bank eller utge sig för att vara just Loopia eller någonting. Och det är någonting vi märker, att här saknas kompetensen i många företag. Man klickar på länkar, man råkar installera något som låser hela systemet, eller man uppger inloggningsuppgifter till sin e-post eller till ett känsligare system. För att man är lite för godtrogna på internet. Och det är någonting som jag känner är en digital kompetens som Sverige måste jobba på. Och det är något vi på Loopia också försöker ha i våra utbildningar, i våra guider. Och just berätta det här och instruera kunder att klicka aldrig på länkar. Vi kommer aldrig be dig om ditt lösenord. Utan besök sidan du ska besöka genom att knappa in adressen. Inte klicka på länken dit och så vidare. Så att det är någonting som vi gärna ser att man fortsätter också utbilda. Och även i Digital Akademin att vi jobbar vidare med den delen. Så att det är lite vår roll här på Loopia, och återigen vill jag gärna tacka Google för att vi har fått vara med under året. För det har varit väldigt intressant att utbilda Sveriges företagare. Tack så mycket. Tack så mycket, Daniel. Så otroligt punktliga talare vi har idag. Det är helt fantastiskt. Nu ska jag välkomna våra huvudpersoner på scen. Maja Almqvist-Rigers från Rinkaby Gård, Kristin Lundtang Bellamy från Style Urbanized och Tommy Vins från Kärnvirke Arkitektur. Välkomna ska ni vara. Jag tänker, ja, en till applåd. Jag tänker att ni först ska få berätta lite om er verksamhet och era företag, vad ni gör och var ni finns. Så att vi börjar med the basics. Maja, du företräder Rinkaby Gård i Kronobergs län. Vill du berätta lite om vad ni gör på gården? Ja, det är en gård. En släktgård från början. Det har varit ett ganska traditionellt lantbruk med mjölkeskor och liknande. Idag föder vi upp lamm och grisar i liten skala. Vi pressar äppelmust, odlar grönsaker och har byggt om den gamla hölogen till en festlokal. Där vi har kalas och bröllop och lite allt möjligt.
Fantastiskt, vad sugen man blir på att komma dit. Tack så mycket Maja. Vi har återkommit till dig. Kristin, du har ett bolag som heter Style Urbanized. Du verkar i Skåne, eller du utgår ifrån Skåne. Ja, jag har mitt företag faktiskt hemma i Kågeröd. Där jag både har, jag har en e-handel och jag har både lager och allting hemma. Jag slängde ut gästrummet och installerade lager där istället. Så allting är digitalt och jag säljer kläder, smycken, heminredningsprodukter. Och det funkar? Ja, att ha det, hemma. Det gör det absolut. Kul, jag vill höra mer om det också. Tommy, du verkar i Jämtland och ditt företagsnamn säger ju ganska mycket om vad du gör. Kärnvirke arkitektur. Men vill du ändå berätta lite om din verksamhet? Absolut. Vi gör allting i ritningsväg från arkitekturritningar till konstruktionsritningar. Och startade vårt bolag i Jämtland när pandemin hade slagit till och vi är nyexaminerade arkitekter och byggingenjörer inte fick något jobb. Så tack vare digitala verktyg så blev vi, blev vi konkurrenter med våra förhoppningsarbetsgivare istället. Ja. Ja, så. Vad intressant, men då kan vi börja med dig Tommy. Jag tänker att ni alla ska få beskriva er digitaliseringsresa liksom från scratch. När gick det upp för er att ni behövde göra den och vad har den inneburit? Men Tommy, ni var utexade i pandemin. Ja. Kan du berätta om er resa? Det intressanta med vår bransch är att det är en konservativ bransch, väldigt trygg bransch med bra marginal. Men, och det gör ju att man pratar med de här förlegade liksom, tankeställningarna om att så här, arkitekturtjänster får man från mun till mun. Samtidigt så verkar vi i en bransch med en sällanköpsprodukt. Så att det handlar om första gångsbyggare som ska bygga sin villa och det gäller att plocka upp dem just i den stund där de går från prospekt till potentiell kund. Det är extremt svårt om man bara jobbar från mun till mun, speciellt när man är ny. Så att vi hade tre sådana mun-till-mun-kunder 2021 när vi började verksamhetsåret och tog hjälp av Koning och Smith som är vår leverantör för digitala annonseringar. Och på ett år så gick vi till 107 kunder tack vare det. Och ja, nu har vi ju en sån plattform att nu sprider det sig mun-till-mun också. Då. Men, ja. Men när du säger vi, hur många är ni? Vi är fyra i dagsläget. Fyra i dagsläget. Vi var en anställd, 20, det var jag och min partner som var föräldraledig. Så att vi började med en och en halv tjänst egentligen under 2021. Och ja, vi, på den en och en halv tjänsten så nådde vi en omsättning på 1,9 miljoner. Och nu är vi fyra och pratar om att bli 5-6 till om ett. Men är det framförallt digital annonsering som ni då har satsat på? Eller har er digitaliseringsresa även inneburit andra verktyg? Jag skulle säga att säkert 80% är tack vare det digitala. Så att det är klart att vi har gjort ett avtryck lokalt. Vi har syns mycket i media, vi har varit med i affärsnätverk. Men alltså det rör sig otroligt långsamt i jämförelse med de digitala verktygen. Det är många, Jämtland är ju, nu har ju vi haft tur också. Jämtland är en av de regioner som har haft störst tillväxt inom byggbranschen under pandemin. Folk rör sig från Stockholm till exempel Jämtland och bygger. Så hur skulle vi liksom mun till munvis från Östersund nå kunder som sitter i Stockholm som ska bygga i Åre? Så konservativt har det ju varit att arkitekter från Stockholm bygger i Jämtland. Och nu är det ju tvärtom. Nu en stor del av våra kunder är ju folk som är från storstäderna som vill ha en lokal arkitekt som har varit på tomten och Kanbergen. Ja, och det är Vira. Så att det, man har lite tur och flyt också när man är med om en framgångssaga. Och ganska mycket skicklighet skulle jag också vilja säga. Kristin, kan du berätta om din digitaliseringsresa? Ja, även liksom bakåt, innan du startade det här lagret hemma absolut. I gästrummet. Jag jobbade faktiskt i en chefsposition på ett väldigt stort internationellt företag inom retail, där jag jobbade i 30 år. Och den sista rollen jag hade där, det var att hjälpa länderna att gå från den vanliga detaljhandeln till en omnichannel. Och när den resan var slut så tänkte jag, nej, nu är det kanske dags att lämna efter de här 30 åren och göra något för mig själv. Och då var det ganska naturligt att öppna en e-handel och också, jag hade mycket lärdomar med mig från det här senaste jobbet. Så det var allt från vilken plattform ska jag ha, hur ska den se ut,
vilka produkter ska jag sälja, det är liksom vilka betallösningar. Så det var liksom verkligen från scratch där jag fick starta. Mm. Hade du något stöd i det där eller fick du orientera ganska mycket själv och famla dig fram och söka? Jag hade faktiskt möjligheten att gå en inkubatorutbildning på e-commerce park i Helsingborg. Där man fick lära sig. Men jag hade egentligen redan börjat min resa. Jag hade redan lanserat min webbsida också på den tiden. Så det var mycket, vad hade man lärt sig, vad hörde man lite från andra folk och lite kompisar och sånt. Så det var verkligen en ganska stark från 0 till 100, ja, ganska spännande. Snabbt. Spännande. Här har vi ju då en bransch som du, Tommy, beskriver som lite konservativ och sen retail som verkligen har tagit till sig digitaliseringen. Maja, din bransch, jag vet inte hur man ska beskriva den. Bondgård, event, lite allt i allo. Inte alls konservativ. Inte. Nej, men kan du beskriva den digitaliseringsresa som Rinkaby Gård har gjort? Ja, alltså jag minns vår allra första hemsida och att jag imponerade på en av våra grannar som hjälpte oss att bygga den, att jag kunde lite HTML-kod så jag kunde göra fet text i rubrikerna. Wow. Det var häftigt. Jag kan inte det, så det är wow. Ja, det var från Lunastorm. Jag har lärt mig det. Och jag tänker på det nu så efter att då var det ju fantastiskt att vi ens hade en hemsida. Och jag är väldigt glad, det här var väl mycket på mina föräldrars initiativ. Det var väl någon som hade övertalat dem om att det var en bra idé. Men vi hade en hemsida rätt så tidigt. Väldigt enkel, uppenbarligen. Men hemsidan har funnits med hela tiden. Den är lite mer high-tech idag. Jag kan inte gå in och koda den idag. men hemsidan har varit med och varit ett stort stöd. Och vi började jobba med sociala medier rätt tidigt också. Jag tror att skulle jag gå tillbaka och titta på de inläggen idag så hade jag ju fått ta fram skämskudden. Men vi fanns i alla fall. Det gäller oss alla. Ja, det är väl så. Ja, men vi fanns i alla fall. Och vi insåg tidigt att det var ett viktigt sätt att nå ut. Mm. Är det framförallt det som är fördelen med att finnas online, att nå ut, att ni når en större kundkrets, eller ser du andra fördelar? Ja, men det är kanske den stora fördelen. Det går en liten grusväg genom gården och där passerar kanske 30 bilar per dag. Men det är ingen jättestor plattform för att ha ett skyltfönster om man säger så. Utan det är ju det digitala, hemsidan, sociala medier som är vår plattform där vi når ut. Dels det, och sen blir ju allt enklare, alltså förköp, förbokningar, allting blir så mycket enklare när folk kan göra det hemma i soffan. Mm. Vilka svårigheter upplever du att ni har mött under den här resan när ni har digitaliserat er och insett värdet av att nå ut till en större publik? Ja, men det var jag som sa det här med att det var en vit prick på kartan. Det tog väldigt lång tid innan vi fick fiber. Och alla här som har någon typ av landsbygdsanknytning är säkert dötrötta på att höra det här fibertjatet från det ena sockenrådet till församlingsrådet till direktmötet med kommunen. Jag vet hur tjatigt det är, men det är en stor skillnad när man väl har fått fiber. Det är så viktigt att ha snabbt bredband. Det är alltså bara kunna ladda upp, bara kunna sända live på Facebook eller YouTube eller vad det nu är. När man inte kan det på grund av att man inte har täckning, inte har uppkoppling, då hamnar man ju efter hur duktig man än är. Har man inte vägen dit så då är det kört. Mm. Det är grundläggande infrastruktur. Kristin, ja. Vad har du mött för andra typer av svårigheter, eller är det just den här? Jag tror infrastrukturen har fungerat ganska bra hemma hos mig, i min lilla samhälle. Vad jag skulle säga, det var när jag gick i live med min första hemsida. Då hade jag en hemsida där jag hade ganska många plugins, för jag var väldigt ambitiös. Och jag skulle liksom ha den bästa sajt man bara kunde ha. Och internationell då, och det skulle finnas alla de här små finesserna. Och då upptäckte jag ganska snart att det var väldigt svårt när det var uppdateringar, att de här plugins, de jobbade inte alltid ihop. Och de kunde liksom sänka sajten lite ibland då. Så jag bytte faktiskt. Jag gick ner lite på min egen nivå och tog en helt annan sajt. Och då upptäckte jag hur viktigt det var egentligen att jobba med SEO. Jag hade väldigt högt SEO på den gamla
Och sen på en ny sajt så var jag tvungen att indexera om hela, och det tog ett tag innan hela SEO:n följde med upp. Mm. Sökmotorsoptimering eller sökordsoptimering, för den som inte vet det. Tommy, vad har du mött för svårigheter, om några? Ja, det är klart att vi har haft jättemycket. Jag tycker som de flesta entreprenörer är väldigt lösningsorienterade. Så att om man kan ställa den ena handen mot den andra och säga att det här kommer det ge och det här kommer det kosta, så är man ju väldigt lätt att skruva på parametrarna. Men i den här världen så ter den sig väldigt så här abstrakt för någon som inte har varit i den tidigare. Jag är van att göra affärer som man brukar göra affärer. Och så går man då till en digital byrå och så hör man lite vad det kostar, men liksom det är väldigt sällan man ställs mot ett resultat. I alla fall i min värld. I min värld är resultat antal affärer och hur mycket det liksom genererar för vinst. I deras affärer hur mycket exponeringar det är och vad du har för ranking i SEO. Liksom, jag får inte riktigt ihop sambanden i början. Så det kan jag tycka har varit jättesvårt. Mm. Och jag vet nu efter ett år när man har börjat prata om det, så är det många leverantörer som börjar vända på det där. För att de är så övertygade om sin egen kompetens att de kan liksom med en säkerhet på 10% säga att för 10 000 kommer du få det här resultatet som du möter. Och sen om det är 10 gånger det resultatet så kanon. Men det tror jag är någonting som ett medskick då, som till leverantörer. Och kan man vända på det och säga, i mitt fall, jag vill ha 10 sälj. Liksom, säg vad det kommer kosta för att kunna garantera det säljet. Och sen då kan jag göra en rimlig bedömning. Just den där osäkerheten att inte veta och ge sig in. Dra på sin kostnad, man har resursbrist, man har kapitalbrist och inte veta hur jag kan ta ett rimligt beslut. Det är men hur, jag börjar med dig Kristin, men jag vill även att ni andra svarar på den frågan. Hur har du liksom kompetensutvecklat dig själv? Du pratade om plugins som inte lirar med varandra, att du fick sänka dina ambitionsnivåer. Har du gjort något särskilt eller har du bara lärt dig as you go along? Så att ja, säga? Det har ju varit mycket learning by doing. Mm. Men så fick jag ju också chansen att gå den här inkubatorn, det här Idoria-programmet i Helsingborg på e-commerce park, där man verkligen lär alla de här return of investment. Hur jobbar du med SEO? Hur jobbar du med internationell handel och alla de här sakerna? Och sen upptäcker man ju också ganska snabbt hur alla Facebook-annonseringar och alla de här, hur viktiga de är. Och också liksom att synas på sociala medier. Så jag gick faktiskt också in en diplomering för social media manager samtidigt. Och sen har jag gått väldigt många digitala akademin utbildningar också som har varit väldigt givande. Så det är liksom hela tiden. Och sen också vi är ett gäng från den här e-commerce park som fortfarande jobbar tillsammans. Både nystartade och småföretagare. Hur vi hjälper varandra när vi har lite olika. Till ett ständigt lärande. Ja, precis. Tommy, hur gjorde du eller ni? Gjorde ni någonting aktivt för att vända det här underläget där ni faktiskt inte kunde fatta bra beslut på grund av liksom kunskapsluckor? Gick ni också utbildningar eller lärde ni er efterhand? Vi angrep det på det enda sättet vi visste. Och det var liksom bara, vi jobbade parallellt med det vi kan och sen så tog vi hjälp av konsulter som kunde, så att det kunde liksom, vi tog risken helt enkelt. Men jag kan tycka att det är lite intressant där, nu när du sa break-even, så kom jag att tänka på vår resa. Vi nådde break-even på vår investering med att ta extern hjälp på hemsida och hela SEO-budgeten på 2,5 månader. Det var ju liksom redan Q1 som vi hade nått vår break-even. Och då, om man passar den då till vad man kan göra från regeringssida eller och stötta småföretagare. Tänk ändå att vi har en massa småföretag som i vårat fall som startar ett företag och så på 3 månader så kan de redan ha fått tillbaka pengarna för sin initiala investering och sen är de självgående och kan skapa arbetstillfällen. Alltså det skulle jag säga som har varit företagare i 10 år innan det här. Det är ju extremt lågt hängande frukt. Alltså det är nästan sorgligt att den hänger 3 månader bort till att vi har företag som liksom florerar. Varför kan man inte brygga det där? Vi återkommer strax till mer vad politiken kan göra för er. Men Maja, jag vill också höra hur du har kompetensutvecklat dig själv för att hänga med i den digitala resan från fetade rubriker till dagens webbsidor och annat såklart. Ja, men dels är det väl, alltså som Kristin sa, learning by doing. Sen ska jag väl
ändå erkänna att vi har haft stor hjälp av att vi av en slump lite grann har hamnat i ett område som har blivit en populär besöksdestination. Där vårt destinationsbolag tidigt såg att det fanns stora möjligheter till digital kompetensutveckling, om vi säger så. Och då menar jag inte bara hos oss utan hos många andra företagare, och där har vi fått åka med på det tåget. Och det, jag var kanske lite sådär i början, lite självgod och tyckte, men herregud, vi är bättre än många andra här. Men nu, vi behövde vara med på den resan. Mm. Så ni har gått regelrätta utbildningar då som ni har fått via destinationsbolaget? Ja. Och du har ju redan nämnt en sak som du önskar från politiken. Fiber, fiber, fiber. Finns det någonting annat om du liksom dels lyfter blicken från din gård där ni nu har fått fiber? Finns det andra saker som du känner att här behöver politiken verkligen engagera sig för att små företag ska kunna växa? Ja, jag tycker att man kan ställa krav på myndigheters digitalisering också. Vi verkar i flera branscher som är väldigt, där mycket kontroller, mycket papper som ska in. Det är både med djuren, vi har kök och ja, allt vad det innebär. Och det är fortfarande så otroligt mycket blanketter, tillstånd, det ena med det tredje. Som det hade varit så mycket lättare om det gick att fylla i på nätet och bara skicka in. Det ska fortfarande skrivas ut, fyllas i papper, skickas hitan och ditan. Där finns det mycket att göra som hade gjort det enklare för mig som företagare att göra rätt. Jag vill det, men i denna enorma pappershög, var ska jag börja? Mm. Don't get me started. Det här vill man ju prata mycket om, blanketter. Kristin, vad önskar du främst från politiken? Det är ju som sagt som infrastrukturen också. Jag kände det igår när jag tog tåget upp från Lund, att det var vissa ställen där funkade det inte riktigt på tåget jag jobbar. För då var det liksom ingen internet överhuvudtaget. Men sen tror jag också att till exempel i och med det är så mycket digitalisering idag och e-handel och så här, men liksom också har kanske fler. Som man har med e-commerce park i Helsingborg, som är egentligen Helsingborgs kommun, som betalar för hela den, som är gratis att gå också. Om man har sån fler ställen i landet, norr, söder, öster, väst. Så fler sådana. Ja. Men det är kanske mycket begärt från en del myndigheter då, som fortfarande sysslar med papper. Tommy, du berättar om det här gapet från investering till att man går break-even. Vad har politiken för roll där? Hur ska de göra, och är det annat du förväntar dig från våra politiska företrädare? Mm. Jag kan väl, på exakt den punkten, så är det där det smärtar mest för mig, om jag får ge mig själv så här titeln serieentreprenör, att Sverige är väldigt duktiga på att starta småföretag. Vi har nyföretagarcentrum och allting, alltså väldigt, väldigt bra på att få igång företag. Det är liksom kittet, det är inga problem. Sen stora företag, extremt duktiga på att ta del av alla bidrag som finns, men Sverige är riktigt dåliga, och det finns ett gap på att ta småföretag genom resan till att bli medel. Och det här är första gången jag gör den resan, och frågar fritt bland mentorer och nätverk och styrelseproffs och allt vad det är. Men det är liksom ingen som vet hur man går från den affärsmodellen som vi har till att bara skala upp och bli 5, 10, 15 anställda. Alltså Sverige ligger på extremt långt efter där och skulle, tror jag, kunna göra väldigt, väldigt mycket mer. Men jag tror också att det är knutet till att man är väldigt rädd att göra fel, för att på småföretagarsidan, då handlar det mycket om att man kan investera sin egen tid, och då liksom så kan man bjussa på saker utan att behöva ge för mycket medel. Men när man kommer upp till medelstora företag, då är plötsligt tiden en bristvara, eller snarare att den gratistiden jag kan investera, den har väldigt, väldigt liten procentuell effekt på vårt bolag. Så du måste nästan komma in med hävstänger, alltså kapital eller annan resurs. Och då måste man också vara redo att riska och göra fel. Framförallt göra fel. Och då tror jag att Sverige hamnar i det här, vi hjälper gärna småföretagen starta, och så hjälper vi gärna de stora företagen, för då vet vi att det inte blir fel.
Men hur ska vi få småföretagen att bli medel? Så det slutar faktiskt med att vi, även i våran region, de som har varit jobbigast med våran tillväxt det här året, det är, hoppas de inte tittar, men Region Jämtland Härjedalen, det är de som har varit den största bromsen. För att vi har fått så stor hjälp av andra leverantörer, företagare, nätverk lokalt. Men vi får liksom inte loss stödet från regionen, för att vi är i det här, vad ska man kalla det? Limbo-läget. Ja, och det är väldigt, väldigt frustrerande när vi kan påvisa att ge oss 100 000, vi vänder det på 2 månader och så går vi vinst och så kan vi skapa nytt arbetstillfälle sen om ett år. Varför kan inte det stödet komma? Det är framförallt kapital då du pratar om, direktkapital. Ja, till som vi direkt ska lägga på lokala leverantörer, alltså konsulter som ska hjälpa oss till exempel med en ny landningssida eller någonting, eller en ny typ av annonsering som... Alltså det är så himla snabbt för oss. Vi har ju förmånen att ha en väldigt god affärsmodell och i en marginalbransch, men ändå. Mm. Så då måste vi vända oss till investerare, men det är ju också, vi är liksom lite för små för att vara intressanta för investerare. Vi förstår, moment 22. Kristin, du nickar. Vill du lägga till någonting här? Är det här någonting du också har upplevt tidigare? Nej, jag tror jag har finansierat allting själv. Så det är liksom du har inte ens räknat? Nej, jag har inte det. Så det är liksom... Det är en vision och en dröm och det kommer att gå bra, så det är liksom, jag vet det. Ja, vad bra. Härligt att höra. Men Maja, har du känt att ni har ett behov av liksom offentliga aktörer som investerar och att det har varit trögt? Känner du igen det här som Tommy pratar om? Jag förstår problematiken, men vi har nog det lyxigt på så sätt att vara i en region och i en kommun där man verkligen satsar. Sen har inte vi kommit till det steget. Jag kan tänka mig när du berättar om det. Ja, man är väldigt duktig på de här allra första myrstegen och sen är man lite utlämnad till sig själv. Jag kan tänka mig att om man ska komma upp där i 10-15 anställda, där finns inte alls det stödet. Inte i vår region heller, men överlag tycker jag man är duktig på att hjälpa folk igång. Det finns mycket konsulttimmar och inkubatorprogram och liknande. Men ja, när man ska ta nästa steg så, ja. Tommy? Får jag tillägga där, det handlar verkligen om kunskap. Alltså det, hur går ett företag från 3 anställda med en bra marginal till 6? Alltså vad innebär det för? Alltså det är väldigt, väldigt många frågor där. För de som har gjort det så är det självklart, men det finns liksom inte ens en bok på det här. Och det kan jag tycka är rätt chockerande. En sista fråga innan vi välkomnar våra politiska företrädare på scen. Tommy, vi hade lite kontakt i förväg och då skrev du affärsmodell som kunde ge dem en hävstång på någonting helt annat än vad marknaden gjorde. Så att jag upplever att det är många företagare här ute i världen som jobbar inom ett ramverk där det egentligen skulle kunna gå att belysa att ramverket går att flytta. Alltså det digitala skulle kunna innebära att ni slå på en marginal för 20%, för att helt plötsligt har ni behöver inte göra affärer på varannan kund som ni träffar, utan ni kan göra affärer på var femte kund. Men det säger sig själv att vi kan prispressa eller driva kostnaderna uppåt. Men just det där att forma affärsmodeller som inkluderar den här nya verkligheten, det behöver folk ha hjälp med, för att man formar affärsmodeller efter den verklighet man känner. Och många framgångsrika företagare, framför allt i de konservativa branscherna, de känner inte till de här verktygen. Så därför får vi liksom en återupprepning av konservativa affärsmodeller. Så att det är väl belysning. Alltså jag tror verkligen typ Google skulle kunna vara... Alltså de skulle kunna gå in och hjälpa hur många konservativa branscher som helst med att säga, ja men titta, gör så här. Intressant. Ni ska få sitta kvar på scen, Maja, Kristin och Tommy. Tack för superintressanta reflektioner. Så ska vi välkomna upp våra politiska företrädare. Lotta Olsson från Moderaterna. Nej, hon har inte kommit. Okej, då kör vi utan Lotta. Åsa Eriksson, välkommen upp. Jag ser att du är här i alla fall från Socialdemokraterna. Du har varit riksdagsledamot sedan 2016 och är ledamot i näringsutskottet. Du kan ta plats bredvid Tommy där på scen. Du är också suppleant i bland annat utbildningsutskottet, finansutskottet och EU-nämnden. Och så välkommen tillbaka upp på scen då, Martin Ådahl, riksdagsledamot sedan 2018, ledamot i finansutskottet och vice ordförande i Centerpartiet och partiets ekonomisk-politiska talesperson. Allt det som du redan sa. Slå på era mikrofoner också så att det lyser grönt när ni har tisslat färdigt. Välkomna!
Speciellt till dig, Åsa, som inte har varit här uppe förut. Så jag ger ordet till dig allra först. Kan du bara ge oss dina initiala reflektioner när du hör företagarna och det du hörde innan? Ja, men hej allihopa. Kul att vara här. Jag skulle vilja börja med en liten annan reflektion. Jag blev så himla glad när jag fick mejlet för länge sedan från Google om att man gör den här turnén. Alltså, vilket strålande bra initiativ måste jag bara säga först. Jättebra, jätteviktigt. Och sen när jag lyssnar på er så tänker jag att vad bra ni har lyckats trots en hel del utmaningar. Och jag undrar hur många andra kollegor ni har i olika branscher som kanske inte har lyckats lika bra men som skulle ha väldigt potential om man hade bättre kunskap. Väldigt mycket tror jag handlar om det. Att veta att man saknar kunskap. Veta vilka möjligheter som kan finnas och hur man då skaffar sig kunskap så att man kan använda de digitala möjligheterna. Men det är jätteroligt att höra hur envisa ni har varit och hur bra ni har lyckats. Martin, har du några reflektioner efter företagarpanelen här? Jag satt och antecknade ivrigt. Det var verkligen, det var mycket spännande saker med det här. Man märker ju att vilken fantastisk hävstång ni har lyckats hitta på olika sätt ändå. Och sen är det ju saker som vi känner till redan. Som sagt, det är inte först man har upplevt det som man förstår vad det innebär att inte ha 100 megabit och vad det innebär för ens dagliga verksamhet. Det måste upplevas och det är tyvärr någonting som man inte alltid förstår i Stockholm. Men det är ju lite old news även om det tål att säga så många gånger. Men det är ju bra, det slutade ju lyckligt i slut. Ni fick Bredbandsföreningen, pengarna nådde till slut fram. Nej, men en sak som slår mig, två saker som också tycker var mycket intressant. Det ena är, och som jag kanske borde nämnt inledningsvis, det är det här med myndigheternas digitalisering. Som ju vi tror att vi i Sverige är världsbäst, men där vi ligger ganska långt ner på listan idag. Och där det verkligen inte funkar på ett antal ställen. Och inte minst till exempel gröna näringar som nämndes. Där är ett väldigt pappershantering och helt onödan. Och också det här som du var inne på med det finansieringsglappet som finns. Att vi har ett finanssystem som är liksom väldigt mycket riktat på privatkunder, bostäder och sen så är det stora företag. Och det finns liksom ofta ett vakuum däremellan. Och då försöker vi fylla med olika offentliga investeringsstöd och garantier. Ibland önskar att vi kunde ge lite mera push in också till finansieringssystemet ner så att det mötte till exempel i Jämtland. Nu är i och för sig Jämtland ett exempel där det har funnits jättemycket sådana initiativ, men det har inte nått dig, det var synd. Ja. Åsa, vi har hört här om olika utmaningar. Det är dels liksom infrastruktur, redig infrastruktur, men också kompetensutveckling, myndigheters digitalisering och investeringsvilja i bolag som vill växa. Vad ser du att ni på riksdagen har för roll här? Är det här diskussioner som finns här i huset? Absolut är det det, och jag tror att vi har en viktig roll att fylla, men jag tror inte att vi kan lösa riktigt allt. Jag ska börja i en del, återkomma till finansieringen, men en del det här med kunskap som är så himla viktigt. Där har ju regeringen en digitaliseringsstrategi sedan ett antal år tillbaka som har liksom fem olika områden och mål och sådär. Och det är jättebra på alla sätt och vis. Men vi kan ju liksom inte politiskt besluta att kunskapen ska bli högre inom små och medelstora företag. Däremot så kan ju vi försöka liksom erbjuda en infrastruktur, att vi har satsat massvis med miljarder på fler utbildningsplatser och sådär. Men det måste ju också finnas, och där jag kanske liksom skulle vilja få tips på, hur kan vi bättre locka fram viljan att ta del av de utbildningsmöjligheter som finns? Så kan vi skruva på något annat sätt så att det blir lättare för företag att skaffa sig kunskap? Jag tycker till exempel att en sak som vi hade förut som hette kompetens.nu, där hade vi liksom samlat en massa validerade onlinekurser. Den kortaste var, tror jag, på 20 minuter och den längsta på 12 timmar. Och där kunde då små och medelstora företag
företag ansöka och få bli med i det här. Och då fick man liksom fri tillgång till alla de här onlinekurserna som man kunde göra om och om och om igen för all sin personal. Det tror jag liksom, det fanns inom allt möjligt. Hur blir du bättre ledare till hur du sökordsoptimerar liksom, hela resan där. Nu är inte Lotta här och kan försvara sig, men de partier som vann budgetomröstningen för årets budget tog bort det här. Det tycker jag var väldigt synd. Men jag tror att där vi liksom behöver ha från stora, långa utbildningar, men också fler sådana här små, lätta saker. Som om man är egenföretagare eller familjeföretagare eller så. Att man har chans att utbilda sig utan att behöva gå på studiemedel i 2 år, om ni förstår vad jag menar. Det var den ena delen. Det skulle jag gärna ta emot tips på hur vi kan göra det ännu bättre. Men den andra delen när det gäller finansiering. Det är ju svårt. Vi försöker tillföra på olika sätt i Norrlandsfonden och Almi Invest och sådär. Men där, jag upplever också att det är ett glapp från de allra minsta såddföretagen. Så finns det liksom ett glapp, brist på kapital och finansiering. Hur kommer det sig att det glappet finns? För nu adresseras det både företagare och av dig som riksdagsledamot. Varför är det så? Är det liksom... Det jag är ute och far efter, är det ett medvetet beslut att det offentliga ska investera i såddföretag, sen får man klara sig själv på sin tillväxtresa? Eller är det bara något man inte har tänkt på? Vi har definitivt tänkt på det, för det här är ingen nyhet, utan någonting som vi har pratat om i flera år. Men däremot så är det lite svårt att hitta rätt företag, för vi vill ju inte satsa skattemedel i företag som klarar sig själv. Det vore oklok användning av skattemedel. Och det är ganska lätt att motivera varför vi ska använda skattemedel till att hjälpa företag som är i en uppstartsfas. Men jag tror att det kan vara svårt att hitta liksom rätt parametrar för det där. Men vi behöver definitivt bli bättre. Martin? Jag vill nästan ställa frågor till er. För att vi har ju det här problemet. Du har helt rätt faktiskt. Det är inte alltid vi håller med om de här sakerna. Och det är naturligtvis lättare om man har en beskattning för företag som gör att de kan finansiera sig själv mera. Men här håller jag med om att det finns ett problem att till sin natur blir de offentliga projekten lite konservativa. Man vill ju hellre inte göra fel än att hitta de där fantastiska guldkornen som är rätt. Och samtidigt ska man då komplettera en finansiering som är liksom marknadsstyrd och våga göra saker den inte gör. Och då är det inget så vidare bra att man är, vi har problem ständigt. Alltså det gäller vare sig Almi ska vara utsatta områden och hjälpa företagare där, eller på landsbygden där vi faktiskt verkligen ska vara. Det hela tiden märker vi att det finns bra. Och nu har jag bara kort åt en fråga till dig, Tommy. Hur, Almi? Nej, du... Ja, alltså vi har kört Almi, vi har kört alla. Vi har mentorer som har tagit emot världens bästa mentor. Vi har styrelseproffs, alltså vi har allting påkopplat, men vi står fortfarande inför den här utmaningen. Och det jag tror att det egentligen handlar om att det är som du säger, man måste våga göra fel. Vi har väldigt mycket utbildningar och medel som säger du kan söka medel för det här och då förväntar vi oss det här resultatet. Och jag upplever som företag, precis det vi har pratat om idag, att man går från en utbildningsvideo till att man ska leverera på proffskonsultnivå. Och det är helt orimligt. Alltså jag förstår inte. Och den här oförmågan att acceptera förluster, att inte lita på varandra, att tillåta varandra att våga testa och göra fel, den går ju från småföretagare och ända upp, om jag får passa tillbaka till politiken, även här i de här rummen, så fort man gör fel så hängs det ju ut. Och jag tror att om vi ska ställa om digitalt som företag, så handlar det faktiskt om att inom politiken också gå ut och säga att men vi ska faktiskt bli världsbäst på att digitalisera. De som styr och ställer här nu, ni ska få göra fel och vi ska inte hänga ut er, och så ger vi det 4 år till. Jag lovar att vi gör massa fel hela tiden ändå. Martin och Åsa, jag vill återkomma till en av de utmaningar som faktiskt nämns här och som också finns väldigt närvarande i rapporten som ju kommer från den här turnén som Digital Akademin har gjort, och det är bredband.
och uppkoppling och liksom infrastruktur. Och den fortsatta utbyggnaden är ju viktig för väldigt många småföretag, särskilt i glesbygda regioner. Så hur är det här en liksom politisk konfliktfråga, eller finns det total enighet, eller hur jobbar Socialdemokraterna respektive Centerpartiet för att säkra den här tillgången till vad som idag faktiskt är grundläggande infrastruktur? Åsa. Ja, men tack. Jag tycker att det här är ett område som vi har väldigt lite konflikt, väldigt stor samsyn mellan partierna, även om vi ibland använder lite olika ordval och lite olika summor i våra budgetar och sådär. Jag bor själv på landet, fick fiber förra året. Tjoho! Det var verkligen jättebra, jätteviktigt. Vi har kämpat i många år. Men när jag satt i Sveriges kommuner och landstings digitaliseringsberedning i många år, då var jag jättearg på regering och riksdag för att de inte fattar det här, liksom, hur viktigt det är. Nu sitter jag själv i riksdagen och måste då försöka leva upp till det här. Vi har ju ett mål om att om 2 år, 3 år, så ska 99% av befolkningen ha snabbt bredband. Jag hoppas verkligen att vi når det, men jag är baske mig inte säker, för det går så himla trögt. Vi borde, med facit i hand, så borde vi ha gjort helt annorlunda från början. Vi litade på att marknaden skulle lösa det här, och det har marknaden inte gjort. Jag berättar, det här vill man ju grotta ner sig lite. Vad är det som går trögt, och vad gjorde ni fel som ni skulle ha gjort på ett annat sätt? Och jag är inte säker på att alla mina partikamrater håller med om att vi har gjort fel, men nu får du min bild som ett gammalt kommunalråd. Alltså, det var ju, det är klart att man vill liksom optimera användningen av skattebetalarnas pengar, och det är klart att marknaden ska göra mycket som marknaden är bra på. Men när man tänker att marknaden ska bygga ut bredband i hela Sverige, även i Karbänning där jag bor, man måste gräva väldigt lång slang för att nå väldigt få hushåll. Det vill inte marknaden göra. Och nu så skickar vi in en massa pengar i systemet, men vi litar fortfarande på att det ska vara välvilliga, frivilliga människor i Rinkaby och andra ställen som går ihop i fiberföreningar och lägger tusentals timmar på att övertala markägare om att det här ska man lägga hela sin fritid på. Alltså, jag tror att vi borde ha gjort, med dagens siffror som facit, så borde vi ha gjort annorlunda för att se till att det här är en infrastruktur som alla företag, alla privatpersoner i hela Sverige faktiskt har rätt till, oavsett var man bor. Och då borde staten ha tagit ett helt annat ansvar från början, menar jag. Martin, håller du med om att 1, det går trögt, 2, vi skulle inte ha lämnat det till marknaden? Nej, alltså, så här. För det första så håller jag inte med om att det inte finns skillnader. Faktiskt, man ska vara lite ärlig. Politiska skillnader. Nej, men för att vi sitter här med de här paketen och det är kompensation där på 5-10 miljarder och där. Och någon gång så stoppar jag liksom lite klockan i de här diskussionerna och säger, hörni, vet ni att det här är ungefär så mycket pengar så att vi kan nå till 97% bredbandstäckning i hela Sverige. Vilket kanske också är viktigt för landsbygden. Och det är inte någonting som vi tycker eller driver privat, utan det är offentliga pengar. Och varför? Därför att vägen som är dragen, elledningen som är dragen, allt annat som är draget hem till dig och hem till, jag höll på att säga, 99% av våra riksdagsledamöter. Nej, men jag bor ju i Stockholm, så jag har bredband i Enskede, men jag är vald för Stockholm. Men det är mycket närvarande i vår riksdagsgrupp, kan jag säga. De och för mig där jag bor på landet också, i Dalarna. Poängen är i alla fall att det är offentligt, vi har dragit det, vi har sagt pengarna, men det läggs alldeles för lite pengar på det. Och vi kan skylla lite på att det går för trögt via bredbandsföreningarna, men i botten så är det att vi inte har satt upp tillräckligt mycket pengar. 2, att vi på de ställen där det är otillgängligt, som det är hos er, inte har valt approachen just att går en elledning dit ska det gå bredband dit. Punkt. Så att jag får leverans. Så att vi har varit för, jag håller med delvis, vi har varit lite, vår strategi har varit offentlig, men den har varit lite för mesig ibland. Och sen så när det gäller pengarna har det faktiskt inte funnits så mycket pengar. Och det är också ett problem för alla de här föreningarna att de faktiskt inte alltid vet från år till år. Det har varit mycket stop and go, och vi har velat länga upp en, liksom, en jämn kurva med miljarder. Men det har blivit ungefär som jag beskrev det, att ja, nu har alla fått sitt, nu ska vi ge lite några miljarder till bredband också. Ja, det blir 0,5 miljard i år. Nästa år blir det kanske 1 miljard. Och så håller vi på så här. Det borde vara en plan, det borde vara en strategi, det borde vara en prioritet.
Och där skulle jag säga ändå att det är i våra budgetar. Nu vill jag vara lite politisk. Där har vi stått upp för det. Och det får ni gärna också göra. Vi lämnar just den här frågan, för jag är intresserad av en annan fråga. Vi pratade här om vikten av digital marknadsföring och annonsering och vilken betydelse det har haft för de här små företagen. Och det har ju varit en intensiv diskussion i hela EU senaste åren om det som kallas Digital Markets Act, som reglerar stora företagsdominans, men som också riskerar att göra det dyrare för småföretag att annonsera och att rikta sin marknadsföring, att nå till sin publik. Och det här är enligt siffror från Småföretagarnas Riksförbund. Så hur i den stora diskussionen, som lätt blir ganska slängig och går svartvit, hur säkerställer ni den här typen av småföretagares perspektiv i den diskussionen? Martin, du ser väldigt bekymrad ut, men Åsa, du får börja. Ja, men tack. Jag var ju på ett rundabordssamtal om just det på förmiddagen, så att jag tar bollen först. Och det har liksom nåtts en kompromiss som inte är helt färdig, men ändå i förra veckan om det här. Så att vi kan inte alla detaljer, vet inte riktigt var det kommer sluta. Men det här är ju en avvägning, en balansgång. Vi vill givetvis förbättra konkurrensmöjligheterna och till viss del ställa krav på de stora gatekeepers, de stora plattformarna, vad de ska släppa ifrån sig och vad de ska släppa in. Vi vill också värna den enskilda användarens möjligheter och kanske säga stopp till en del saker som man inte vill ha och sådär. Men vi vill också se till att det finns möjligheter för små och medelstora företag att använda sig av de här viktiga tjänsterna. Så exakt var vi kommer landa i den här balansgången, det vet jag inte riktigt. Vi är ju också 27 medlemsländer som ska komma överens, så vi får inte alltid som vi vill. Men vi försöker landa så klokt som möjligt i den här balansen, ska jag säga. Det är ett viktigt perspektiv. Och där fanns just småföretagarperspektivet. Absolut, det perspektivet finns med. Mm. Martin, är det här en diskussion som du också har varit involverad i? Ja, det är ju lite svårt. För först ska jag säga att det finns ju på EU-nivå idéer om beskattning och liknande som bara skjuter Europa i foten och som där vi behöver tänka att vi är också vinnare i den här digitaliseringen. Ofta så framställer man de amerikanska, ursäkta mig Google, jättarna som liksom några som usurperar pengarna från Europa, och det är helt tokigt. Men om vi går in på själva Digital Markets Act, så nej, jag är ledsen. Vi måste också stå upp för konkurrensen i Europa. Och vi måste också stå upp för att inte inlåsningar. I tidigare liv så var jag ekonom på Riksbanken och de här, och då var det helt nytt. Och man kunde bara se för sig de här nätverksexternaliteterna som är ju fantastiska för er inbarnorutredning, men de är också en enormt starkt inlåsande och skapar en väldigt spårbundenhet där de som en gång är på marknaden, nu är jag jätteartig mot mina värdar här, eller jag är värd för dem, men i alla fall Google, det är vi som är värda för dem, vill jag ändå undersöka. Nej, men i alla fall, men att de, och det måste finnas sätt att motverka det. Sen kan jag samtidigt medge, precis som vi brukar säga på de här mötena, att det är en fyrkantighet från EU där man ibland riktar in sig på fel saker. Man liksom står upp för saker som inte medborgarna har bett om, även när det gäller integritet, och istället för att rikta in sig på vad som verkligen är det som folk identifierar. Jag är med på det, att det är svår balansgång, men i slutändan är det vår roll i det här huset och på EU-nivå att värna konkurrensen och likvärdigheten och öppenheten i systemet. Mm. Hur duktiga företagen är. Vi släpper in er småföretagare här igen, Maja, Kristin och Tommy. Diskussionen om Digital Markets Act, är det någonting som ni ens är medvetna om? Upplever ni stora inlåsningseffekter? Vad tänker ni om allt det här som diskuteras på politisk nivå? Tommy? Jag känner att det hamnar på en nivå som jag vet inte ens hur jag ska kommentera. Det är väldigt långt ifrån. Ni sitter där i vardagen och ska liksom jobba med annonsering och tillväxt och är väldigt mycket hands-on. Så det här är helt... Det passerar inte ditt bord helt enkelt. Det är klart att jag märker av, alltså jag tycker det pratas ganska mycket om infrastrukturen, någonting som jag definitivt märker av. Den här veckan åkte jag, för att komma hit så åkte jag 18 timmar tåg från Narvik till exempel.
var inte jättebra bredband där uppe, ens 4G eller 3G. Så att, och då har jag planerat för att jobba hela resan och det blir inte jätteproduktivt. Så att jag känner definitivt av svårigheterna. Mm. Har också sommarställe på landet. Mm. Men ja, jag upplever att det är ett... Jag tror att så här, att om inte det här löses, det som vi pratar om, de här framgångssagorna, om inte det löser sig från statligt håll, att man får stöd och support, så kommer någon annan kliva in. Alltså det är en konkurrens. Vi som företagare i Sverige är konkurrensutsatta. Och det är inte bara inom Sverige. Det kommer ju andra från andra länder också och tar andelar. Så att det är definitivt någonting som... Den här frågan att digitalisera och hitta bra affärsmodeller och utveckla företag, det är någonting som vi måste göra. Annars kommer någon ta våra jobb. Det är jag helt övertygad om. Kristin och Maja, jag vill också höra era reflektioner kring det som Åsa och Martin pratar om. Ja, men jag tänker att just det här flyger nog fortfarande lite bortanför våran horisont. Men jag kan relatera till när de nya GDPR-lagarna kom och man helt plötsligt insåg att men gud, det här gäller ju mig också. Alltså även om jag är pyttelite liten. Så jag måste också ha någon typ av policy för vad jag gör med personuppgifter och hur länge jag sparar ett mejl. Ja, det jag har väl aldrig raderat ett mejl. Ska jag ha rutiner för det? Så att, men, något, även om det känns liksom långt uppe det på EU-nivå, så när det trattas ner någonstans i slutändan kommer det hamna i mitt knä, eller i våra knän. Och där kommer jag ihåg från det här med GDPR-grejen att jag saknade liksom en hand att hålla i. Så här ska du göra. Det är inte så avancerat som du tror och ni kommer komma ut på andra sidan av det här och det kommer vara helt normalt för allt och alla. Och jag tänker att en sån här grej också kommer i slutändan landa här och så sitter man där. Jag kommer ihåg det var ju så här i slutet av maj och så var det från en dag till en annan så fick man 700 nyhetsmail med nya personuppgiftspolicy. Så man bara, herre min skapare. Men det kommer till oss, men vi är inte där än. Nej, Kristin. Nej, det har också gått över mitt huvud just nu tror jag. Även om jag kör ganska mycket annonsering ut på både på Facebook och ute i Europa. I och med min handel är ute i Europa också. Jag tror det som kanske kom som en chock för mig lite, det var den här one-stop shop. Att nu ska jag börja betala moms. Säljer jag till en kund i Belgien så ska jag börja skicka in momsen till Belgien. Det var lite, det tog ett litet tag där innan jag registrerade mig för det. Och det var liksom, Men du upplever inte att det finns liksom konkurrensproblem eller inlåsningseffekter, det här som politiken liksom fokuserar på makronivå? Det har Nej, jag inte tror jag är nog i min egen lilla värld just för tillfället. Som jag har mina egna problem, så jag har liksom, ja, men när det berör mig så får jag reda på det på något sätt. Jag vet inte. Det kommer. Tommy. Men det är just den där abstraktionen där mellan när man säger, alltså berörandet, det flyger en verkligen över huvudet när vi pratar digitalisering. Ja. Det är som att så här, det kommer inte beröra och sen så vet man om att man behöver ställa om, utan det är redan, det är liksom skeppet har seglat. Så att jag tycker att det är det svåraste med digitaliseringen, att det finns inte den här personkopplingen. Får jag bara säga något, det tror jag också. Jag menar, nu har vi tagit steget ut och gör det som vi gör. Men har man inte en hemsida idag och så här, så tror jag det är många som blir väldigt rädda bara för ordet digitalisering och vad betyder det, för det låter så stort. Men om man liksom börjar bryta ner det, så är det liksom bara små pusselbitar hela tiden. Så upplever jag det i alla fall när man pratar med grannen eller vem det nu är. Då, ja, alltså. Precis. Vi har några få minuter kvar och jag tänker faktiskt att du, Martin, som är värd, det är du som är värd, ska få ge oss lite reflektioner. Dels viftade du och ville svara på något, men liksom, vad tar du med dig från den här dagen, från diskussionen? Nej, men jag tycker det var ganska bra utgångspunkten ni just sa. Det är ju vårt jobb i det offentliga att anpassa till den verkligheten ni skapar hela tiden. Och inte bara säga att så här har det alltid varit. Så den här nya digitala verkligheten, jag betalar momsen direkt i Belgien. Ja, det är någon annans problem. Utan det är vårt problem. Det är det som är nu. Och att vi anpassar myndigheter och vardag och register och regler efter er. Och att vi ger er grundläggande infrastruktur. Och där vi ju ändå, som ni märker, när man bara samlar de som håller på med de här frågorna, då är vi alla överens egentligen. Det gäller bara att klara förhandlingen med de andra, och där jag sitter i den förhandlingen då lite mer till vardags. Nej, men fiber, fiber, fiber som ni alla har sagt. Och
Också det här som har nämnts flera gånger här med kompetensen. Och jag pratade mycket om, och vi pratade mycket om de här utbildningarna och du kan vidareutbilda dig. Men ni berättade också den här fantastiska historien om alla onlinekurser som vi behöver docka in till. Som regeringen har gjort lite under pandemin men som man önskar kunna göra ännu mera. Och allt det här korta, snabba, direkta som bara finns över hela världen. Det måste vi också använda och ta till oss. Och där ni inte alltid har råd att göra det själva av olika skäl. Så där, om vi lägger jättemycket pengar på den andra utbildningen kan vi lägga lite pengar på det. Så att det finns mycket att samla upp från det här. Jag tycker det har varit fantastiskt intressant. Jag tror att det berör alla som sitter i riksdagen. Och jag hoppas att det kommer att kila in sig ändå i den stora valdebatten som vi har. Och det var oerhört intressant att lyssna på er. Och det ger en framförallt så mycket hopp om framtiden. Så här, efter när vi ska växa igen efter pandemin. Allt det ni gör, det är ju helt underbart. Man har ju lust att anlita dig, Tommy, förlåt. Om man skulle bygga ut. Nej, men det är helt fantastiskt. Och besöka gården. Jag vet inte om kläderna för jag har inte sett dem. Men, ja, nej, men man känner en enorm vilja, enorm förhoppning och enorm vilja att hjälpa er till att göra detta. Tack. Mm. Åsa, har du några avslutande reflektioner? Nej, inte mer än att jag också vill tacka. Det har varit jätteintressant, verkligen, hela vägen. Och vi kan göra en hel del från politiken att skapa liksom, strukturer och infrastruktur för det hela. Men sen behöver vi ju driftiga entreprenörer som er, som vill och utvecklas. Och det har vi ju fått tre lysande exempel på här. Så tack för att vi fick träffa er. Tack så mycket Åsa, Martin, Tommy, Kristin och Maja. Och tack till er som är här i salen och er som har lyssnat digitalt. Och det här kommer också att gå att se i efterhand på Google Digital Akademins YouTube-kanal. Så tusen tack för mig.